Det er en liten Minecraft Hunger Games Kit Review, og hvilken lag, men ja. Jeg kjører med kitet Snail, og ja, jeg hadde tenkt å reviewe det. Så ja, se hvordan det går. Bare ta litt mushrooms som vanlig. Dere har jo ingen røde. Så ja, jeg kan gå inn litt på hva Snail gjør. Det er det så at man börjar inte med noen ting, men når man slår noen, så er det en av tre at man treffer dem. Altså hver tredje slag treffer man dem, og eller man treffer dem alltid, men så man treffer dem med en spesiell grej. Og då så får de slowness 2 i 3-5 sekunder. Så ja, det kan være veldig bra i PvP ibland, og ja. Og litt et advantage i PvP for dere som vil ha det. Så ja. Skal jeg forklare litt til. Det, hvorfor er da dette bra? Jo, når til eksempel noen jager deg. Og ja, du behøver refilla. Så kan du slå dem litt til siden de får sånn. Sen kan du bare springe i vei og gjøre det. Sen even om du jager noen, og du vet at du hadde kunnet ta dem mye lett. Mycket lätt, ja. Men väldigt lätt. Och de bara springer iväg, så om du lyckas få en hit med Snail så kan du lätt springa ifatt dem och få dem. Så ja, jag hade tänkt att börja lite med, ja, först få lite kills och så, men sen hade jag tänkt att köra igång med stjärnor. Så vi kan köra i början med stjärnor, för det passar i början här. Så ja, vad jag tycker då i början, då är det faktiskt ett ganska bra kit för. Eller ja, så där är det egentligen. Den är inte bäst i början, utan ja, men den kan hjälpa i början i alla fall. Så ja. Då skulle jag nu vilja ge den en 3,5 stjärna. Och kolla där, hade han liksom inte jättemycket att göra, för han fick en snail på sig och ja, han hade inga supceller då, men ja. Så ja, 3,5 stjärnor kör vi där, och sen skulle jag gå in på vår nästa kategori, och det är då teaming kit. Ja, det är väl ett ganska bra teaming kit ändå, för vi säger att du och ditt team jagar någon. Så kan ni liksom bara, ja, ni kan bara, om du träffar honom då framför Snail på, så kan ni komma ifatt honom blitt och döda honom. Annars är det inte jättebra med teaming kit. Det gör liksom inget för din teammate, utan det gör ju mer för er tillsammans. Så där skulle jag väl säga 3 stjärnor. Och nu är det här det börjar skina, för ja, det är då i Iron Armor Battles och liknande. Det är där jag tycker den är allra bäst faktiskt. Så ja, den är riktigt nice där. Jag skulle ge den en faktiskt en 4,5 stjärnor där. Bara för att den är så jävla nice. Liksom, om det är någon som du möter med iron armor och du kanske inte har riktigt lika mycket armor, så bara ja, det är mycket lättare att få kombos också när de är snailare, för de står ju typ stilla mer, för så mycket saktare och eller långsammare kanske lättare, ja, men så ja, lättare att gå på sidorna och strafa och kombo, ja. Även i början är det lättare med kombos, så ja. Overall är detta ett väldigt skönt kit, och ja, jag rekommenderar verkligen detta kitet för er som vill ha en liten PvP-advantage, och er som gillar såna som Viper och liknande. Det är ungefär som ett Viper fast en annan effekt. Eller som Viper, men ja, ett Viper. Men ja, det här var väl allt för denna kit-reviewen egentligen. Så ni får ha det så bra, och tack för att ni kollade. Gilla gärna denna videon och allt sånt där. Och nu har det väldigt bra. Jag ska bara köra här. Så. Och ja. Förlåt för att jag inte fått så många kills i den senaste. Men här blir det lite, ändå lite mer. Så ja. Tack för att ni kollade. Får ni ha det så bra. Och ja, jag kan ta strategi också. Då. Fast det har jag egentligen sagt. Men bara så ni vet exakt vad ni ska göra som strategi, tycker jag. Det är då om ni slår någon och de har över, alltså de vinner över dig, och de får snail på sig dock.
kan du springa iväg och refilla. Så det är väldigt bra. Det är riktigt, riktigt bra med det kittet. Så ja. Mer kit reviews kommer innan kort. Även andra HGs andra videos. Så ni får ha det väldigt bra. Glöm inte att subscriba och prenumerera. Subscriba och prenumerera. Men gilla videon och ja, om ni vill kan ni dela den till era vänner. Eller ja. Det behöver ni inte, men ja. Så ja. Släng gärna en fin kommentar också. Så. Ha det så bra. Så ses vi i nästa video.